Hej och välkommen till Aleris Rehabilitations yogapass. Jag heter Rosmarie. Jag jobbar som kurator, yogalärare och yogaterapeut. Och jag heter Hanna och jag jobbar som fysioterapeut och yogaledare. Det är jag som är rösten i passet. Och det är jag som syns på bild och kommer att yoga tillsammans med er. Det passet som vi ska köra nu är ett sittande pass där man är enbart sittande. Och det är ungefär 20 minuter långt. Det här är ett pass som man med fördel kan göra någon gång under dagen när man känner att man behöver en liten paus ifrån saker och ting. Det är också ett pass som man kan kombinera tillsammans med det liggande passet och andningspasset, om man vill. Vi har några tumregler som kan vara bra att ha med sig när man yogar. Framförallt att du lyssnar till ditt eget andningstempo och anpassar efter det så att det blir så bekvämt som möjligt. Men också att du anpassar dina rörelser efter hur du mår idag. Det kan också vara bra att blunda under passet om man är bekväm med det. Därför att det hjälper en att få fokus och närvaro i det man gör. Om man inte är bekväm med det så kan man istället titta ner lite snett framför sig i golvet så att man ändå håller fokuset hos sig själv. Vi önskar dig ett skönt yogapass och ses alldeles strax. Och vi tar och börjar det här passet med att hitta kroppen. Så bara lägg märke till dina fötter och din bak. Har du inte känsel eller så mycket känsel i dina fötter så kan du ändå lägga märke till var du har kroppen i förhållande till det du sitter på. Och känns att du inte sitter ihopsjunken utan försöker att vara lite upprätt i kroppen utan att för den skull vara jättespänd. Och du kan låta uppmärksamheten gå till din andning här och bara känna hur du andas in och andas ut. Om du vill kan du lägga en hand på magen och en på bröstkorgen för att hjälpa dig själv att känna ditt andetag. Och känna rörelsen av andetaget i kroppen. Och också känna att du har en alldeles egen andningsrytm. Och försöka följa din andningsrytm i de rörelser som vi kommer att göra i det här passet. Du kan låta händerna få komma ner och vila i knät. Vi ska här göra en kombination av några rörelser. Och det vi ska göra är att vi ska lyfta vänster arm framifrån och upp mot taket till så långt som det är bekvämt för dig att göra. Komma ner med den armen och växla till höger arm. På samma sätt, framåt, uppåt. När den armen kommer ner så lyfter du båda armarna utåt sidorna. Så du öppnar upp kroppen lite. Och när du kommer tillbaks ner så sätter du händerna i knät och lutar framåt. Kommer tillbaks upp, stannar till här. Och vi tar det med andningen så du andas in, lyfter vänster arm upp. På utandning, tillbaks ner igen. Och nästa inandning lyfter du höger arm upp. Och kommer tillbaks ner igen på utandning. Nästa inandning, armarna ut åt sidorna. Och på utandning, händerna ner i knät, luta framåt. På inandning, res upp, stanna kvar. Andas ut. Och så börjar vi om. Lyfter armen upp. Sänker på utandning. På din inandning nästa arm upp. Och sänker på utandning. Och så båda armarna utåt sidorna. Öppnar upp på framsidan av kroppen.
Och så utandning, luta framåt. Och res upp igen. Och andas ut här. Och en gång till. Lyft upp. Och sänk ner. Lyft upp igen, andra armen och sänk ner. På inandning lyfter upp båda och sänker ner och lutar framåt. Kommer tillbaks upp igen. På inandning andas ut. Det kan vara så att du har en lite annan takt i rörelsen som du vill göra. Då följer du den. Vi ska gå över till nästa rörelse. Där vi ska vrida på kroppen. Så du kommer att vrida på kroppen. Höger hand till vänster axel. Vänster hand utåt sidan med handflatan uppåt. Kom tillbaks till mitten. Vänster hand till höger axel. Vrid åt sidan. Kom tillbaks. Och så krama om dig själv. Luta lite framåt. Och kom tillbaks och sitt upp med händerna på benen. Och igen, hand till axel, andas ut. Kom till mitten, andas in. Hand till axel, ut, vrid. Kom till mitten, andas ut. Res upp på inandning, händerna ner i knä. Och igen, andas ut och vrid åt sidan. Andas in, kom till mitten. Andas ut, vrid åt sidan. Andas in, kom till mitten. Och luta framåt. Och kom tillbaks upp igen. Och du sätter naturligtvis händerna där det passar dig. Så vill du komma ner längre ner, vrida lite mindre. Så gör du det. Vrid åt sidan. På utandning. Kommer till mitten. Och lutar framåt. Kommer upp. Och en gång till. Åt sidan. Vrid. Kom till mitten. Och vrid. Mitten, ihop och luta framåt och kom tillbaks upp. Och vi stannar till här. Och bara känn efter lite grann hur det känns och om det känns okej att andas som det är just nu. Ta några djupa andetag. Andas in och andas ut. Kanske till och med suckar ut utandningen lite. Och vi ska gå vidare med nästa rörelse. Vi ska låta knän och fötter komma en liten bit isär. Och sitter du kanske i en rullstol och inte kan röra på benen på det sättet, så låt benen vara där de är i den positionen där du känner dig stabil. Vi ska låta höger hand komma till vänster ben. Så lägga handen ovanpå den andra handen. Och den rörelsen som vi ska göra nu är en enkel rörelse, så tillvida att det är bara en rörelse vi gör. Och vi ska göra den på det ena benet och sen byta ben. Och det vi gör är att vi andas in här i den här positionen. Och nästa gång du andas ut så låter du händerna få stryka ner mot foten. Och när du andas in så låter du händerna stryka tillbaks upp igen till benet.
Tänk på att du sträcker lite på dig när du kommer upp. Komma ner. Komma tillbaka upp på inandning. Om man vill göra den här rörelsen lite större så kan man när man reser upp kroppen låta armarna gå ut åt sidorna. Så att man låter armarna lyftas ut åt sidorna. När man andas in och sen komma ner, andas ut, händerna på låret, stryka med ner till foten. Komma tillbaks upp igen. Vill man göra rörelsen ännu lite större så kan man lyfta händerna redan när man är nere vid fötterna. Så man lyfter upp armarna redan nere vid fötterna. Och låter händerna komma till knät och gå ner. Det går lika bra att bara stryka med händerna längs med benen. När du kommer tillbaks upp igen nästa gång. Då ska vi stanna här. Byta ben. Nu lägga vänster hand ovanpå höger hand. Och göra samma rörelse. Andas in här, sträck lite på dig. Och på nästa utandning stryka ner mot foten. Och skulle du av någon anledning känna att nej, ner till foten vill jag inte. Då räcker det med att stryka ut i knät och bara luta magen mot låret till. Så du anpassar på det sättet som passar dig bäst. För att också kunna andas i rörelsen. Och på samma sätt som vi satt tidigare på andra benet så kan du lyfta armarna när du kommer upp. För att göra rörelsen lite större. Och lyfta armarna redan när du är nere vid foten. Blir rörelsen lite större, lite tyngre att göra. Det viktiga är att du känner att du kan andas när du gör rörelsen så att inte andetaget stannar av. Eller att du börjar hålla andan. Och det går som sagt vara lika bra att bara stryka handen utan att lyfta. Och när du kommer tillbaks stannar du till. Låter en hand vila på varje ben. Och nu gör rörelsen där du stryker med händerna längs med varsitt ben när du andas ut. Och på samma sätt här kan du låta händerna få bara gå till knäna om du känner att det är en bekvämare rörelse att göra. Det är viktigt att du gör det som du känner fungerar för dig att göra. Och kanske just idag vad som känns bäst att göra. Och vill du även göra den här rörelsen lite större så lyfter du armarna. När du andas in, antingen från knäna eller nerifrån fötterna. Och när du kommer tillbaks igen upp så kan du stanna med dina händer på låren. Nästa rörelse vi ska göra är att vi ska öppna armarna utåt sidorna. Vi kan låta händerna vara vid sidan av kroppen. Och vi ska göra så att vi ska börja med en väldigt liten rörelse och sen för varje andetag vi tar öka storleken på rörelsen tillsammans med andetaget.
Och det vi ska göra är att vi ska lyfta armarna ut åt sidorna. Vi börjar litet på inandning, på utandning tillbaks ner. Nästa gång som du andas in lyfter du en liten aning högre upp. Andas ut. Och här kan du passa på att låta andetaget få bli lite större. Tillsammans med den rörelsen som du gör med armarna. Så lyfter du en liten bit varje gång, men du lyfter inte högre än att det känns bekvämt. Vi vill inte att det ska bli för spänt eller inte göra ont, eftersom då blir rörelsen ett hinder för andetaget. Så vi försöker att andas och röra oss på ett sätt som gör att det är bekvämt både i rörelsen och i andningen. Och när du kommer till en punkt där du har nått det högsta som känns bekvämt för dig, så låter du händerna sedan vila när du kommer ner i ditt knä. Och vi låter händerna komma in till kroppen så nära kroppen du kan. Vi ska göra en liten rörelse där händerna stryker ut mot knäna på utandning. Tillbaks in mot kroppen på inandning. När du kommer ut till knäna så stannar du till en liten kort paus. Och låter sedan händerna på inandning komma tillbaks in mot kroppen. Stannar till här en liten kort paus. Och fortsätter att göra den här rörelsen. Tillsammans med andetaget. På ett sätt som känns bekvämt för andningen. En lagom liten paus. Där du kan stanna till i rörelse och andning. Och sen röra händerna tillsammans med andetaget. In mot kroppen, inandning. Ut mot knäna. Utandning. Du fortsätter i ditt eget tempo. Nästa gång som du har andats ut och händerna är på väg in mot kroppen så kan du låta händerna stanna till mitt på dina lår. Fortsätt att andas med de här pauserna efter inandning och efter utandning. Men nu låta händerna få vrida sig med handflatan uppåt när du andas in och tillbaks ner när du andas ut. Och låt händerna ha kontakt med dina lår så att du vilar händerna i pauserna mot låren. Kanske känner händernas vila i de små pauserna. Nästa gång som du har andats ut och händerna vilar med handflatorna neråt, så låter du händerna få stanna i sin rörelse men fortsätter att andas med paus. Bara låter fokuset få vila i ditt andetag och i de små pauserna.
Så kan du låta andetaget få bli som kroppen själv vill, utan pauserna. Bara känna att du andas. Bara vara i den här lilla stunden just nu. Om du vill kan du sitta kvar här lite grann. En stund och bara vara. Vill du hellre avsluta nu, så kan du bara göra en liten rörelse med armarna. Kanske rulla lite på axlarna. Röra lite grann på kroppen och känna att du är i din kropp igen. Bara lite lugnt avsluta det här passet. Tacka dig själv för den här lilla stunden som du har gett dig själv. Och vi tackar dig för att du har deltagit.